fortfarande i Österrike, i Salva Schintilen. Och jag tänkte att här till morgonkaffet så ska jag gå igenom lite mer om mina goggles. Videon idag är sponsrad av Kimi. Alltså efter förra videon som var sponsrad av Kimi så fick jag väldigt mycket frågor om hur den fungerar, om man kan visa mer detaljerat så. Så tänkte att det är det vi ska göra idag. Vi ska öppna den här snygga kartongen till att börja med. Så, när man köper dem så får man dem i en grymt schysst kartong. Om man nu vill spara på kartonger. Det är jäkligt nice att veta att de, ja, men de kommer snyggt liksom. Och vad som också är jäkligt kul med Kimi är att det är ett svenskt varumärke. Och det är fri frakt på alla ordrar och även ett års garanti. Hur jävla grymt är inte det? Man får dem i en schysst hård låda. Som är jäkligt nice liksom om man drar ut i berget. De vill ha med sig en extra lins som man också får med. Man lägger ner den i den här lådan utan att ångest över att man ska knäcka linsen eller repa den. Så ligger den schysst och bra förvarad i ryggsäcken. Sen, när man öppnar upp, så är det då, som alla Kimi-goggles har, det ingår dubbla linser. Får man en extra lins, som jag ska visa med oss snart, och ett snyggt goggles-fodral. För tillfället så är detta min favoritfärg. Jag tycker den här är, alltså den är så jäkla snygg. Den poppar så sjukt bra på gogglesen. Framförallt om det är lite sämre väder ute, det är inte så här knallblå himmel och det är lite vitt ute. Så bara tar man på de här, alltså det bara poppar. Det är så jävla fett. Jag lade ut någon bild på Instagram nyss när jag hade de här på mig, det var sjukt många som bara, jävla feta, vilken modell är det? Och sådär. Så jag tänker att jag ska visa vad som ingår när man köper ett par sådana här goggles. Så det ingår en extra lins, som jag skulle säga är till för när det är mycket sämre väder ute. Framförallt bra typ, om man åker mycket åre som jag gör. Eller, ja, men du vet, i Sverige på vintrarna när det är lite mörkare ute. Eller kvällsskidåkning, eller bara om det är riktigt kass väder. Så är den här sjukt bra. Det är klart, den kommer med protective film så att satsfanget av detta. Så den här linsen, inte så mycket spegelglas, men om det är dålig sikt ute, ta på denna så poppar allt. Och det är inte bara att man får två linser med Kimi, utan det här är det nästan det coolaste. Det är så här, du bara vill byta lins. Ut i backen, ta av den så här. Ta på nästa. Sitter med magnet. Klart. Och för er som undrar om kvaliteten, så jag säger att kvaliteten är svinbra. För att ge en liten bättre demonstration på varför jag använder vilken lins till vilken dag och vilken gång som är min favorit, så tänker jag mig att vi tar oss ut i dagens väder och visar varför jag väljer vilken lins jag gör idag. Förresten, något kul som händer idag också är att det är världscup i störtlopp. Här på andra sidan. Kan vi se? Det blir så live det kan bli. Så ni ser både mig och lite världskup. Kan inte bli bättre, va? Kolla in den här gogglesen i det här ljuset. Alltså, lite fler där. Sen när man då sätter dem emot så klart så blir det ju spegel liksom. Och jag tänker, nu blir det helt plötsligt mycket svårare för mig att välja lins idag. På väderleksrapporten stod det att det skulle vara moln, va? Ja. Det är inte jättemycket moln nu, men solen kom precis fram. Mitt tip typ på sådana här dagar om man inte vill ha mest två linser, det är nog den här eller den blåa jag har. Jag ska visa på det två. Båda är liksom, alltså de är inte för ljusa i detta och de ger väldigt mycket kontraster. Så att om solen går i moln så ser man fortfarande sjukt bra. Jag har raddat upp lite olika här så ni kan få se. Här har vi den som jag egentligen kör när jag vet att det ska vara strålande solsken en hel dag. Så brukar jag ta den här. För det är liksom den mörkaste linsen jag har. Och den dämpar ju ljuset ordentligt. Så att om det är riktigt soligt, om man inte vill få ont i huvudet sådär, så skulle jag väl säga att den här, det är ju den bästa liksom. Och till den här, när man köper de här svarta. Och till den här så får man även med en svart som är ljusare. Så att det är perfekt att ha med båda två om man vill ut i berget. Den här och den guldiga, eller gula, är mina favoriter. Om det är så här, ska vara lite moln eller sol. När man inte är helt 100% säker. Och de här kommer såklart också med en till lins. Och alla goggles är länkade i beskrivningen. Och just nu så har jag satt på den blåa linsen på de silvriga gogglesens band. Eftersom att det är så enkelt att byta lins med magneten, så tycker jag det är kul att byta band lite och sådär. Bara för att få en unik känsla på det hela. Men som sagt, alla grejerna är länkade i beskrivningen. Och ni får 15% om ni använder koden Emil. Koden poppar nu upp lite här och var. Det här är såklart inte alla färger som finns, utan det finns mycket fler att välja på deras hemsida. Ja, med många andra olika coola färgkombinationer. Det är det. Oops. Saker rullar ner som det ska, det går bra nu. Okej, här har vi då, vilket jag skulle vilja säga är den absolut bästa linsen man kan ha om det är snöväder, storm, man är ute och åker puder bland träden. Det är dåliga konturer, dåliga kontraster. Servus! Det här är nog... Vänta, det kommer en till. Det är så mycket bilar, det är mycket trafik här idag i soliga Österrike. Ja, men det här är nog den bästa linsen om man vill få konturer då, som jag var inne på.
Melvin satt ju 360 så enkelt förra vloggen, så att idag ska han ju testa Nosebudget 360, tänker vi. Men jäkligt grymma glasögon och alla är länkade där nere. Nu tycker jag vi byter om och drar lite. Ja, nu vill jag åka skidor. Du var lite taggad. Så jäklar vad gett, det ska bli ut i backen nu alltså. Sjukt taggad, det är soligt och gett. Det var skitklarna som saknas. Åh, gött. Skidbyxor. Nu är det ringskyddet också va? Åh jäklar. Då är det bara jackan, sen ska vi inte bli ut och åka i solskenet. Så bara ta på den då. Så. Det är riktigt nice väder alltså. Så. Ja. Vi hittat hopp var det typ i förrgår. Förrgår var det, ja. Innan det kom nysnö, så vi får se om hoppet finns kvar. Så får vi dit och kanske lägga lite tricks och lite sådana goda grejer. Ja, jag är sugen på att testa något, något nytt. Alltså Melvin satt ju 360 för enkelt i förra videon, så att idag tänker jag att han ska få göra en Nosebudget 360 i alla fall. Nej, vi kör ut där ute nu så ser vi om ser vi hittar något. Väg ut i hoppet. Det har råkat svänga lite fel. Jag var så inne och filmade B-roll. Men jag tror vi kan hålla högt nog och komma till det. Nu såg jag någon som hoppade på hoppet. Det ser ut som att man ska hoppa över en gran. Här har vi hoppet. Vi såg precis några stycken som hoppade. Ja, det svände och man fick lite flyg. Ja. Sen ser det ut som att man kan hoppa på en kant bakom också. Så vi får kolla landningen där. Ja. Och sen så ser det ut som att man kan åka pyro här. Så det får vi göra nästa år. Vi vill ut och känna lite på hela vägen där utifrån egentligen också. Så vi tar oss ett testhopp. Ja. Okej, då testar vi. Vi ska se om vi kommer över granen. Ja, good luck. Vänta, jag ska filma Melvin här. Får se hans hopp också. Jag var inte fokuserad för 5 öre. Det var därför jag inte kunde hoppa. Jag tryckte av med ena benet. Så får vi om. Ja! Kolla nu. Nu är jag nog lite nojig. Yeah, boy. Woo! Man flyger bra på det. Fasen vad gött, då tar vi oss runt med lyftarna. Okej, vi skippar och faktiskt ta lyften. Vi tänkte att det var bättre att gå upp, men ja. Fy fan vad jobbigt det var den här ljusen. Usch, det var helt slut. När vi gick till säten, då var det som att gå vanligt. Kolla de här spåren. Och här ser ni. De här spåren fick Melvin göra, de här sista här. Och då var det som att gå vanligt. Hela biten där nerifrån och upp dit. Vad fan är upp hit? Ja, det var upp dit. De fick jag gå först och göra spår. Synd om det. Men jag behöver biffa på mig lite. Om jag Melvin ska ha en challenge i BMB eller inte på gymmet, måste jag bli stark nu, känner jag. Jag tänker att jag går upp och slänger en trea direkt. Ja, kör hårt. Jag är fan taggad på det också sen. Fan vad gött! Du bara går från att göra 360 parket till att göra 360 på pisten direkt. Ja. Här. Kung! Jag är bara lite nöjd att jag ska fastna i granen där med skidspetsarna. Det återstår att se. 1, 2, 3! Jävla kung, det var ju snyggt, easy. Kändes riktigt skönt. Ja. Nästa är min tur. Jag vet inte fan hur det ska gå alltså. Känns det där att gå från ett litet fjutigt parkhopp till detta nu. Det är liksom några meter. Empa, trampa upp hit nu så får jag hoppa också. Hej då. Jag gick upp till Melvin där. Så jag kan filma honom också. Jag gör en transition så jag zoomar in till dig härifrån. Kan jag komma upp nu? 1, 2, 3. Shit vad skönt det är. Alltså man bara kan zooma in sådär så man slipper hajka. Det är nice där med effekter. Vad känner du nu? Nervös, dumt att göra 360 på ett sånt här hopp när jag bara gjort det på små fjuttar innan. Men ja. Jag skulle inte vilja säga att det är storleken. Jag tyckte inte jag flög högt, men man flög rätt långt. Ja. Och framförallt var jag skitnära denna kändes det som. Så jag tycker att du måste hoppa jättemycket vänster. Så att du verkligen inte hoppar över granen. För då blir jag rädd. Fast lite kul om jag landar i den. Ja, så vill jag göra det för content så. Helst inte, men jag får se. Ja, nu är jag i alla fall nervös. Börja det. Spring upp där innan nävarna tar över. Jag är nervös nu. Kör vi. Kör vi. Fan vad fett, Melvin sändar. Hans första 360 på ett off-pist hopp. Nu vill jag testa att hoppa det och sen åka pyra. Så då har vi gått upp här på en kant. Och det blåser skitmycket här uppe. Ja. Så jag vet inte om ni hör mig, men jag har skoppat lite nerifrån. Tänkte se om vi ska, om man ska åka här kanske. Så. Eller vi ska ta oss vidare runt hörnet och åka ner där, vad tror du? Jag tror jag vill ta lite längre bort faktiskt. Micke håller på att blåsa av kameran här uppe till och med.
vi gör så här. Vi byter till GoPro istället. Ja. Yes. Och piståket var inte mycket att hänga i granen. Men Melvin ville testa en till 360 här. Och då får vi se om han stompade den här gången. Hey! Kung! Fan vad kul att du satt i träden. Ja, fan vad glad jag blev när jag landade. Jag kände det när jag kom av hoppet, så kändes det som att jag skulle landa, jag vet inte hur. Men fan, det gick att landa ändå. Så jävla gött. Jag ska trycka en massa pommes här bara för att det är så himla hälsosamt. Och jag ska trycka en österrikisk pitipanna. Gött. Vi ska ta och käka nu, så vi ses sen. Det gör vi. Så, vi är faktiskt klara med skidåkning där efter lunchen. Det är en lång dag. Ja, klockan är redan, vad är den? 10:04 och vi åkte skidor fram till typ 2:45 och käka lunch. Men jag måste säga att jag älskar att åka länge och sen käka lunch och sen typ vara färdig och bara chilla. För man blir så trött efter lunchen alltid. Förresten, medan vi ändå är här och ni kollar och lyssnar, så glöm inte att lämna en like. Vi har fått så mycket likes sista tiden och kommentarer och vi blir skitglada. Jäkligt. Så om ni vet att vi ska fortsätta med två videos i veckan så måste ni fortsätta lämna like. Så det känns lönt. Ja, exakt. Och efter förra videon så börjar vi närma oss 10 000 ännu mer, så att det kommer snart. Nu ska vi snurra hem där vi har en jäkla massa grejer att fixa, för att jag ska till Stockholm imorgon. Jag ska stanna. Snurrar vi hem tycker jag. Ja. Åh, oh, det är mörkt här nu. Ja. Men, nu är det kväll. Det är kväll. Det är faktiskt, det brukar vara mörkt när det är kväll. Ja, och då brukar vara kväll när det är mörkt. Va? Tror jag. Mind. Vi ska ner och hämta upp bilen och packa in den med alla mina grejer för att jag ska dra till Stockholm imorgon. Det är därför vi är ute och går nu. Så är det. Eller? Och så är du iväg en vecka. Exakt. Sen kommer du tillbaka hit och då har vi jävligt mycket kul på G. Alltså det är mycket planerat. Bland annat en snowboardvideo. Och Melvin ska testa Norsplatto 360. Ja, det blev inte så idag. Nej. Vi har, och sen har vi också miniskidor igen. Fast denna gången på riktigt. Real deal. Vi ska köra hardcore i hela det här stora systemet. Jag är så jävla taggad på det. Alltså. Jag med. Otroligt alltså, det kommer bli taggad. Så galet. Ta en hel dag med dem liksom. Fan. Oh, nu kan vi åka park ordentligt med dem. Oh. Så, jag tänker att vi avslutar dagens vlogg här. Tack så mycket för att ni har kollat. Nästa video är i Stockholm och har en jäkligt kul grej planerad. Så jag hoppas att den går i lås, för då kommer ni bilfantast och tycker det är kul i alla fall. Så vi ses väl på onsdag om vi har fått tillräckligt många likes. Annars blir det nästa söndag, för att vi gör bara två i veckan om ni verkligen uppskattar det. Jag älskar att göra det, men det tar tid. Vi säger så va? Ja. Så ses vi från Stockholm. Ha det kristna. Ha det gött. Ha det bäst. Hej.